Jag är nu på Halmstad Golfarena. Jag ska träffa Jakob som jobbar här som golftränare. Det ska bli otroligt roligt att se vad den här arenan har att erbjuda. Hallå Jakob! Tjena! Vad kul att få vara här! Ja, välkommen till Halmstad Golfarena. Tackar! Är det första gången? Det är absolut första gången. Berätta! Jag tänkte så här, jag tänkte visa dig runt lite grann på våra olika träningsdelar. Mm. Och så kanske vi kan köra en liten match. Det gillar man ju. Mm. Absolut. Så kör vi. Ja. Och här har vi ju egentligen möjlighet att träna på allting året runt. Vi har en stor driving range som är 300 meter lång med slagmattor i båda riktningarna. Så man kan välja vilken vind man spelar i. Ja. Vi har en inomhushall för puttning och chippning. Vi har ett stort närspelsområde här framför klubbhuset och ett bakom klubbhuset. Och en mängd olika lägen man kan träna på. Så här finns allt. Låter ju helt underbart. Mecka för liksom golfmecka. Om man vill träna mycket golf och ha lägerverksamheter eller satsa på golf så är det här man ska komma. Ja, det låter ju helt fantastiskt. Så att alla typer av slag kan man träna här? Alla typer av slag från alla vindriktningar, ska jag säga. Så är det perfekt läge att åka hit och träna innan British Open? Det är perfekt, för det är samma typ av gräs vi har här som det finns där också. Är det så? Absolut, det är rödsvingen. Ah, vad så att du har det här hårda tuffen och snabba griner. Cool. Det blir lite brunbränt på sommaren här också. Men vi ska börja med en match härifrån då. Tänkte vi köra varsitt slag från bunkern närmast flaggan. Ja, jag älskar tävlingar. Ja, jag vet det. Och därför tänker jag att du får börja. Ja, aj då. Ja, men det är såklart. Vi kör. Absolut. Vilken snygg bunker! Ja, den är lite inspirerad av The Road Bunker på 17 hål på St. Andrews. Verkligen! Så jag tänkte vi köra en liten challenge här. Ja, vad kul! Hur nära kanten vill du vara? Ja, du vill välja läge. En klubblängd? Ja, det är perfekt. Du får gärna börja. Börjar hårt liksom. Det går till. Är det här OK? Ja, placera den. Placerar? Ja, tycker jag. Wow! Okej. Snyggt. Riktigt bra. Lite hårdare skulle ha varit. All right. Du, den är inte, den blev svårslagen. Jag ska se. Jag är ju hemmaspelare här så jag borde ju kunna klara den här ganska bra. Kanten är ganska hög. Nej! Sitt! Du, vi får nu mäta dem. Rulla! Nej, det behöver vi inte Nej, göra. Nu rullar ner. Yes! Okej, 1-0. Snyggt! Tack! Men vilken otroligt läcker grin. Berätta vad det är. Ja, alltså detta vi kallar det här för Himalayas. Bergstoppar. Ja. Väldigt onulerad. Det är Sveriges största och mest onulerade puttinggrin. Oh, jag har aldrig sett något liknande. Så tänkte du för börja. Vi kör här ettan. Närmast hålet vinner igen. Okej. Okay. Du får en öron. Du har en öron. Okej. Okay. Mm. Nej. Nej, men den där. Vill du slå om den? Den där vill jag gärna slå om. Det får du inte. Jag tyckte du tog den enkla vägen där. Jag tänkte tänka lite mer utanför boxen på min. Enkla? Jag tycker den var väldigt svår. Jag tänkte jag kör en annan väg upp här istället. Okej. Vänta nu. Någonstans där. Det där kallar jag. Det är riktigt hemmabana från där. Mm. Alltså jag har slagit en putten ett par gånger. Du blev nästan det. Lite lurad. Ja. Men det var bra för matchen. Mm. Så nu står det 1-1. Jag tänkte att vi går vidare till det stora närspelsområdet så kan vi ta en chip. Låter jättebra. Perfekt. Mm. Men du, det här, vilka träningsområden? Det blir bara liksom bättre och bättre. Så detta är det stora närspelsområdet. Det är väl ungefär lika stort som en fotbollsplan. Här har vi tre grästis där man kan pitcha in mot 8 olika flaggor till en, också en onulerad green. Mm. Stora bunkerområden. Och tanken är att man ska kunna träna alla närspelslag. Ja, det ser ju verkligen lurt ut. Vad ska vi göra här nu då?
Ja, men då tänkte jag att vi ska köra en klassisk links-chip. Det är en bra bit utanför green. Spela in den till en flagga 43 meter bort ungefär. Okej. Okay. Och vi får inte använda en wedge utan vi kör någonting lägre längs marken. Mm. Klassisk links-slag. Mm. Show me! Jag får börja eftersom jag har nören här nu då. Ja, vad kul. Mm. Lycka till! Tack! Du, jag tar min tursiffra. En åtta. Okej. Okay. Jag tar en åtta. Vi ser. Oh, den där slog du fint. Ja, den där chippen... Vill du låna min järnåtta? Nej. Jag tar en hybrid, ja. En hybrid? Ja. Är inte det en klubba man bara ska slå från fairway? Nej, du. Se och lär. Okej. Okay. Oj, jag såg linjen på din där. Det blir lite som en putt med den då, eller? Ja, men precis. Om man har lite chipp som jag har just nu så är hybriden otroligt bra att chippa med. Bra slag. Jobba upp då. Sitt. Sitt. Ja. 2-1. Sorry. 2-1 med. Då tänker jag så här att du kan få välja nästa slag. Ja, ja vad kul. Då vill jag ha en sandwich. Från gräs? Gärna. Okej, okay, då kör vi det. Ja. Bra. Då kan vi tänka nästan att det är 2-2 redan nu. Ja, det kan man alltid hoppas. Här ser man ju typ hela stället. Ja, här ser vi ju klubbhuset, hela driving rangen och inomhusputtningshallen lite på avstånd. Ja. Vad är inomhushall för puttning? Ja, vi har nyligen byggt en inomhusputtningshall som... Jag vet inte hur stor den är faktiskt, 200 kvadratmeter någonting. Oj, jävlar. Med 12 hål där du kan putta inomhus. Coolt. Som ligger ansluten till driving rangen så att du kan gå in från hallen, eller in till hallen och ut till rangen och in fram och tillbaka. Så att när vi kör kurserna här i januari, februari och mars så är vi båda, både ute och inne. Vilket lyx. Vi har även infravärme på platserna också så att är det kallt så kan man tända ut dem. Kan man grilla på dem lite. Ja, det är underbart. Jaha. Du vann ju sista, vad ska vi göra nu då? Tänkte, du kan ju faktiskt gå sist en gång eftersom jag har nören så får jag ju visa vägen. Ja, precis. Så tänkte en 30 meters pitch över en bunker. Ja. Och det är kanske lite tryggare med en chippning, tänker jag. Så vi får se hur det går. Vi får se, men det ska bli spännande. Okej. Okay. Sitt. Stopp. Man får ju hoppas att du är lång den här gången. Och jag duffade lite och gick den lite lågt. Ja. Det tackar vi för. Aj, men den där slog inte jag bra heller, men jag sätter nästan ner den. Du fick en spin på den. Ja. Snyggt. Ja, tack. Bra. Men då står det ju faktiskt 2-2. Det är lika. Ja. Så då tänker jag vi kör sudden på golfbanan. Vi går till hål nummer 1 och så kör vi utslaget närmast flaggan vinner tävlingen idag. Shit, vad spännande. Bra. Riktigt läckert tycker jag att allt ligger så otroligt centrerat på den här banan. Ettan ligger liksom en liten lob wedge ifrån putting green. Precis. Och var man än är på banan här så är man alltid nära klubbhuset. Vi har ju 9 hål, 2 par 4 och 7 par 3 hål. Med lite varierande längd. Mm. Och ettan är läckert, det är 95 meter idag. Ja. Tänkte du, du får ju börja. Mm. Eftersom du var närmast hål på pitchen där. Ja. Så jag vet inte om jag ska säga lycka till, men... Det ska man ju inte säga, du kan ju säga lycka till, för det betyder ju otur oftast. Ja. Det är lite spännande det här i vinden. Mycket vind från höger. Mm, jag tror jag drar en liten fade upp faktiskt som kommer bindrå. Nu kör vi. Fint slag. Oj, oj, oj. Ända. Ända upp till pinnen då. Ja. Snyggt.
Thank you. Då ska det avgöras. Jag känner lite press här nu när du satte upp den så nära flaggan. Ja. Ska det kunna gå? Är ni duffad? Räcker den? Vad tror du? Det där lär vi nästan mäta. Ja, det är väldigt lika. Vi går fram och kollar. Ja, det gör vi. Det ser ut som om du... Det ser ut som jag är kanske lite närmare, men... Nej, men fem. Du är närmare. Du är närmare. 4-5. Ja. Sorry. Ja, tyvärr var ju du lite närmare än mig. Så blev det den här gången. Men det var en himla bra match vi hade. Mm, verkligen. Och det var jättekul att du ville komma hit och besöka oss här på Halmstad Golfarena. Mm, tack så. Du är alltid välkommen tillbaka. Vi har ju öppet här 365 dagar om året. Det är bra. Det här stället kan jag verkligen rekommendera er att åka. Det finns inte ett slag som ni inte kan träna på här. Så att, åk hit om ni vill vässa spelet lite grann. Får jag bjuda på en lunch? Gärna, tack. Tycker vi.